Hej allesammans och välkommen till en ny video på Fotbollssnack. Dagens video kommer vara lite annorlunda från de vanliga videosen. För att i torsdags drabbades Fotbollssverige av en tråkig nyhet. Labinot Harbusi har lämnat oss. Han avled under torsdagen. Hans föräldrar gjorde hjärt- och lungräddning på honom. Men tyvärr så gick hans liv inte att rädda. Utan han avled senare. Fotbollssnack har en hel del unga tittare. Och det kan vara en hel del av er som inte tittade på fotboll innan 2012. Och har man inte tittat på fotboll innan 2012 så är det inte säkert att man känner igen namnet Labinot Harbusi. Han är en spelare som kommer från Malmö. Han spelade ungdomsfotboll i Malmö. Flyttade tidigt till Feyenoord för att sedan återvända till Malmö. Och det är många minns honom mest för. Är hans mål på stadion, Malmös arena. Där han blev den första att göra mål på Malmös nya arena den 13 april 2009. Jag kommer ihåg honom från en tid... Då allting i princip var problemfritt. När jag tittade på honom så var jag bara 9-10 år gammal. Och det är den tiden där de inte förstod sig på någonting annat än att ja, nu är det fotboll och nu tittar på det. Och Labinot Harbusi var den personen som det snackades mycket om i Malmö. Men även i hela fotbollssverige. Han var en väldigt tekniskt begåvad spelare som... hade alla möjligheter att bli en världsstjärna. Och alla som fick chansen att se honom kunde hålla med om att en tid i Labinots karriär så kändes det som att vi hade en världsstjärna i våra händer. Och det väntade bara på att han skulle slå igenom. Så skulle han bli en av de största stjärnorna i svenska landslaget och varför inte världen. Tyvärr så blev hans karriär inte så lyckad som många... trodde, utan en delvis lyckad sejour i Turkiet och sedan så en retur till Sverige där han inte lyckades prestera för varken syrianska eller Prespa Birlik. Men det är inte den delen av hans karriär man ska fokusera på när man pratar om Labinot, utan man ska prata om den tiden då han var stundvis oslagbar. Han hade den tekniken, den spelförståelsen, den passningskänslan att göra sig helt ospelbar för motståndarna. Det lilla jag kommer ihåg om hur fotbollssverige pratar om den är ju hur folk vill ha in honom i U21-landslaget inför hemma-EM 2009. Han fick inte spela jättemycket under turneringen, men om ni kommer ihåg... semifinalen där Sverige slogs ut på straffar mot England så var han ju en instrumental spelare när han byttes in i 3-0 underläget. Att slå tillbaka från 3-0 till 3-3 för att ta vidare till förlängning och se de mera straffar. Och det var den kvaliteten han besatt. Jag har läst en hel artiklar och, om honom nu och där pratas mycket om, speciellt om den TV3-inspelade dokumentären Cirkus Zlatan, där man får då följa Zlatan. Och där i skulle det spela street football då i Malmö 2009. Där Labinot Harbusi var en av motståndarna till Zlatan. Och efter ett tag så fick man ta honom åt sidan och be honom att lugna ner sig. För att han fick ju Zlatan att se dålig ut. Det var den nivån vi pratade om när vi pratade om Labinot. Som 13-åring lämnade Zlatan grusplanen i Rosengård för en karriär i Malmö FFs ungdomslag. Men redan efter 2 år var han faktiskt på väg att sluta med fotbollen. Tränarna lyckades dock stötta och övertala Zlatan att stanna kvar i klubben där han gjorde succé. Frågan är om MFF kommer att fostra en ny Zlatan. Max han har spelat i all teknisk, jävligt teknisk om jag ska vara helt ärlig. Men, har du mött din överman eller? Nja, nej han är riktigt bra Labinot. Max han gillar att spela bra.
MFF är du i nu. Vad säger Zlatan? Blir det någon MFF för dig mer i karriären, tror du? Kommer vi får se. Vi får se. Jag menar, kanske efter karriären. Efter karriären? Efter karriären, ja. Jag vet inte än, men jag har börjat fundera på om jag ska komma tillbaka till Malmö och ta över MFF. Ta över MFF? Motförande då, Bengt Mattsens plats. Man vet aldrig, kanske blir gangstras. Han var så fruktansvärt duktig på bollen och jag tänkte att visa lite klipp på det nu. Så kan ni ju, om ni inte har sett det själva, så kan ni titta på det. Jag kommer även länka lite videos på några av hans bästa stunder i karriären i beskrivningen. Så ni kan hitta dem där också om ni känner för att titta på mer. Och de här små glimtarna som jag får sett nu, så är det ju förståeligt varför jag, som speciellt då när jag var så ung, när jag tittade på honom, det var ju över 10 år sedan, då jag kommer ihåg honom som bäst under den tiden där han bland annat var med i U21-landslaget, att det är bara bra minnen när jag tänker tillbaka på honom. Och det var så synd att hans namn försvann efter 2012, att hans karriär gick i stopp, för att jag hade velat se mer av honom. Och jag blev väldigt glad när Erik Niva la ut på sin serie om Lavinu Habussi på Instagram. Där har han en serie där han har en fotbollströja av en spelare. Där han skriver ett längre inlägg om då den fotbollsspelaren, deras historia och hur den har kommit från dess land där den kommer från till att beröra just Erik Niva. Och det var väldigt fina ord av honom, så det, ni kommer hitta det Instagram-inlägget i beskrivningen också, så det kan ni titta på. Men det gör lite extra ont med tanke på att en av kommentarerna på det här inlägget var Labino, som tackade för orden, men han sa berätta även att förhoppningsvis var hans sista steg på en fotbollsplan inte tagna än, utan att han jobbade på att få spela igen, eller att spela igen. Och tyvärr så blev det inte så. Det blev inga nya steg på en fotbollsplan för Lavinu. Och det enda jag kan hoppas på var att han kände en stolthet och att han var nöjd med det han har åstadkommit. För det är inte många som har åstadkommit det han har gjort. Och det är väldigt få som har den talangen som han hade. Om du bor i Malmö, så var det under gårdagen en ceremoni för honom utanför Malmö stadion, där blommor, halsdukar och ljus tändes.
Men det kommer vara under hela helgen, så befinner ni er i närheten av Malmö, ta gärna in dit om ni har tid och ni känner någonting för Lavinor, för att hedra honom. Det kommer vara under hela helgen då, så att idag eller imorgon har ni chansen då också. Men om ni inte kan det, så är det ju alltid värmande, i alla fall för mig och många andra Malmö-supportare, att se er stötta Lavinors familj på sociala medier och så vidare. Och det får jag väl, jag vill gärna tacka som Malmö-supporter och som Lavinors-supporter, att för alla klubbar och alla motståndarsupportrar som har visat en väldigt stor medmänsklighet runt detta. Och tyvärr så är det ju då fotbolls Sverige är som finast när någon har gått bort, är då vi enas och står för samma mål och står för samma sak. Det är ju tyvärr att det är just under de här omständigheterna som vi enas. Sedan har Malmö bekräftat, Malmö FF då, att det kommer att hållas någon sorts av ceremoni för honom under nästa hemmamatch. Så ta er gärna dit om ni har tiden och ni håller på Malmö. Så får vi se. Det har även pratats om att några andra klubbar ska hylla honom också med en tyst minut. Men annars så tror jag att fortsätt gå på matcher, eller börja gå på matcher om du inte går på matcher, för att Lavinor levde för fotbollen, och fotbollen är där gemene man kommer komma ihåg om någon form. Många Malmö-spelare har pratat om hans fantastiska energi, hans fantastiska personlighet, hur han alltid gick runt med ett leende på läpparna, och han körde sitt race, och det finns mycket att ta med sig från honom som jag hoppas att vi alla kan ta med oss och behålla, även fast han inte finns med oss längre. Och det är väl där jag tänkte runda av den här videon. Tack så mycket för att ni har tittat på denna. Jag hoppas att det har varit okej att det är en lite annorlunda video. Lavinor är en spelare som jag kommer komma ihåg varmt. Och även om du inte kommer ihåg honom, eller om du har sett honom från andra sidan, så att säga, att du har sett honom som motståndarsupporter, kanske varit lite irriterad över att Malmö hade den talangen just under den tiden, så hoppas jag ändå att ni kan ta med någonting från hans liv och från det sättet han valde att leva det. Tack så mycket för att ni har tittat, så ses vi i en video snart.